Johan, vart ska vi nu då? Jag ska till flygvapenmuseet. Och vad ska du göra där då? Köra JAS. Ja, Gripen-simulator. Det stämmer, det är ju flygvapenmuseet. Men vad är det du gör? Vi får se sen. Ja. Kommer det bli något episkt? Ja. Bra. Jag kan liksom dra på full gas. Yes, och in på efterbrännkammaren också. Så till lite till. Så är Och nu är det tillräckligt. Nu är du redo att lyfta. Altitude. Så är Reduce speed. Reduce speed. Reduce speed. Reduce speed. Och sen. Reduce speed. Så är Reduce speed. Reduce speed. Reduce speed. Så vi startade på Malmens flygfält som ligger precis här utanför museet. Och nu flyger vi också över Linköping. Undrar om man kan se hotell. Ja, kanske det var bor någonstans. The Box. Se. Den är lite ditåt. Eller nej förresten, de här bilderna är från... Kraschar inte ni, Johan? Ja, de här bilderna är ungefär 10 år gamla och det konstaterat har inte byggt då. Så jag tror tyvärr inte vi kan se det. Nej. Men du flyger över ungefär där nu. Där har du E4 där nere. Ja. Så att det är här någonstans. Kanske snabbt kommer till Kolmården däremot. Ja, nu ska vi se. Kolmården. Det är ju, vad heter det där hållet? Norrköping. Ja. Jag ville prova att åka till något speciellt ställe. Ja, det, så vad skulle du vilja se? Det finns, hela Sverige finns, så det är bara tiden. Hela Sverige? Ja, hela Sverige. Så det är bara tiden som sätter gränser liksom. Jag vet inte. Det kanske... Lystring alla barn. Nu 11:30 har vi en experimentjour uppe i flyglappet. Vad tror du om Stockholm då, Johan? Eller är det för långt bort? 30 mil. 25. Jo, men Stockholm borde ni hinna till. Då får du dra på full gas igen och sen gå upp på högre höjd. Eller så vet du vad jag kan göra? Jag kan flytta dig till Stockholm också så att du kan hamna där med en gång. Jag gör det. Ska jag bromsa eller? Nej, det behöver Så ska man bara... Så att då hinner du prova hjärtläget också. Jag ska säga att det ska vara datorn där det är. Fanns det ett sånt här läge där man blir jaga? Yes. Så då kan jag ladda in några flygplan så får du testa och jaga efter dem och ta ner dem. Okej. Yes. Så det är rätt kul, så jag tänker att... Vi har sett Top Gun 2 nyligen också. Jaha, okej, ja. Okej, där är det loopen. Exakt. Ja, så där nu har jag startat. Och nu, du kan dra efter brännkammaren nu och åka lite långsammare. Så hinner du kolla efter lite. Så här lågt får vara lite köra i verkligheten. Nu ska vi se. Det är ungefär 2000 delar här. Ja, det är ungefär 600 meter upp i luften. Så nej, du ska inte flyga så här lågt över staden. Nu ska vi se, mina kusiner var ganska nära Stockholm stad. Eller Globen kör vi förbi, så det ser ut som 20 minuter dit. Hur har du det med höjd nu, Johan? Där nere. Där är Globen, det betyder att man ska köra vid den här vägen. Tror jag. Här är någon. Nej, nu vet jag inte. Svårt att känna igen var. Ja, det är lite svårt att orientera sig för man är inte van att se Nej. det så här. Ja, där.
Just det. När kan jag möta de här planen? Ja, du säger till när du vill köra igång. Så, Okej. Ja, det kan vi göra. Yes. Jag skjuter med den här. Ja. Det är lite andra grejer som du behöver göra innan du kan skjuta. Ta bort datorn och ordentligt. Ett flygplan som troligen är fientliga. För om de inte var fientliga så hade de identifierat sig. De kan byta färg till rött och då har de blivit identifierade som flygplan. Men det spelar egentligen ingen roll för dig för du kan skjuta på dem oavsett. Yes, och för att göra det då så behöver du sätta flygplanet i jaktläge och det gör du genom att trycka ner säkringen. Så ja. Så jag testar en gång till. Så. Då ser det lite annorlunda ut här på skärmen. Så, nu är flygplanet i jaktläge då, men du behöver fortfarande välja ett vapen. Och det gör du genom att dra den där knappen till vänster. Ja. Åt andra hållet. Så. Nu har du valt en infraröd robot som är den typen av vapen som används vid sån här närstrid. Och den är värmesökande så att den kommer plocka upp fiendeplans liksom värmesignaler från fiendeplanet. Liksom. Vi tar reda på det. Men du behöver fortfarande ändå liksom hitta fiendeplanen först och veta var de är någonstans. Och då för att hitta dem så behöver du göra en sökning med flygplanssystem och det gör du här för den här stora knappen som sitter på varsitt långt där. Om du drar den till höger, ja. Dra den kort till höger. Så. Nu verkar den ha hittat den som du måste gå först. Men du tar den till höger så avmarkera den. Med den som du säger. Yes. Och sen fortsätta åt lite till. Och sen nu gör jag testa göra en sökning nu. Det gör jag på den. Så nu svänger där flygplanet lite till vänster så kan du lyfta där. Så där, nu har du hittat någonting där nere. Och så behöver du värmelåsa också. Och det gör du med den knappen genom att dra den bort. Nu har du hittat lås igen. Nu måste det på något annat. Sådär. Nu är det redo på. Just det, du behöver avsäkra och göra genom att dra upp fläken där. Så. Nu. Ser den svarta pricken där borta. Så är det, fullträff. Då behöver du avmarkera. Det gjorde du med den knappen där bak. Så. Ska jag kolla på de andra flygplanerna. Verkar vara till höger. Ja. Så vi till höger. Och gör en till sen. Det var på den knappen. Dra den till höger. Lite, där uppe ser du. Den svarta pricken där uppe.
i cirkeln. Så det är snyggt. Så behöver du avmarkera den. Det var väl med den här döden, ja. Så det ska finnas ett plan till. Nej, du behöver inte göra någonting med den knappen. Du kan testa och göra en sökning nu. Hub search. Ja, där uppe ser du. Har du svart och vitt. Så där är jag. Snyggt! Det där gick ju jättebra. Det är, i det här läget så var det de 3 flygplanen som fanns. Men det finns ett läge till där flygplanen åker lite närmare marken och lite snabbare. Du testar det också? Det kan jag. Under där så ser du beredd. Jag kan testa att göra en sökning och se om det är någonting. Och där. Där är person. Gör en sökning nu. Hub search. Där ja. Nu är du inne och kvar. Det var typ... Ja, så ska se om du träffar det också. Nej. Jo, det gjorde du. Snyggt. Så då behöver du avmarkera den där. Ja, det var... Där var den igen. Trycker in den. Det där är den som är precis på ner. Så du behöver svänga om åt andra hållet. Transonic. Jag har för mig att om man sänker farten i svängar så svänger man snabbare också. Okej. Där. Någonstans här. Och sen har jag lite längre. Jo, där nere har du någonting. Så vi gör en sökning. Ja, den har hittats. Hub search. Så, och sen gör du värmelåsning också med den där. Du drar den uppåt. Så ja. Och nu. Nu kan du kolla. Den drar. Så. Se. Där. Här. Fullt efter också. Så det finns ett kvar. Lite framåt. Yes. Och så lägger jag tillbaka när jag ska jobba med den. Transonic. Transonic. Okej. Samma höjd. Ja. Eller där. Gör en sökning. Hub search. Vi testar att göra en värmelåsning. Sådär. Nu har roboten låst sig på flygplanet. Så testa att gå ut. Ja, nu har roboten låst sig. Så. Och där borde... Sådär ja. Snyggt.
Ja, det där gick ju som en dans. Och det var alla flygplan som fanns. Det där gick jättebra. Ja. Så vi testar att landa också. Okej. Yes. Då får du avmarkera det sista flygplanet där. Yes. Och så får du trycka här nere på skärmen så ser du att det står 9040. Det är beteckningen på flygbasen som landningssystemet har på sig på. 9040 är Saab. Så att du behöver byta. Och det gör du genom att trycka på en gång till. Och en gång till. Så 3 där i Malmö. Sen behöver du välja landningsbana också. Landningsbanan ser du här nere i den lilla fyrkanten där. Det står det 01. Och vi ska landa på bana 19. Och du väljer bana genom att trycka på OF-knappen där. Fortsätt trycka. Nu står det 08, 18 och sen en gång till. 19. Då behöver du svänga om så att du åker på andra hållet. Och du ser kanten på kartan där så ser du att det är ett grönt streck. Det är rutten som du behöver ta för att hitta landningsbanan. Så där är så. Så sväng lite mer till vänster. Du ser inte den än. Men du ser den där, det är en liten fyrkant där vid horisonten. Den visar åt vilket håll landningsbanan är. Nu behöver du gasa lite mer. Du ska lägga efter ungefär 300. Du behöver ta i efter brännkammaren. Så där ungefär. Och följ efter den där fyrkanten. Yes, dra utan och sen. Utan och sen neråt. Där är jag. Sen åk så att det är vid horisonten. Sådär, ja. Nu dök de där pilarna upp så att nu kan du följa efter vilken där nere. Är det så här i verkligheten också? Ja, det är verkligen baserat på det riktiga landningssystemet som finns. Och sen när du är tillräckligt nära så kommer det där försvinna. Men då är det så pass nära så att du kan hitta banan själv. Så. Ska jag tänka på? Nej, inte riktigt än. Så där är nu drar bak gasen ända bak och sen så bromsar du genom att trycka ner tårna på banorna. Snyggt! Vad fick du för någonting? Diplom. Ett diplom. Ja, som flygcertifikat ungefär. Ja. Visa utblåset. Det är en Lansen. Och så har vi en Tunnman. Och så har vi en Draken. Och så har vi en Gripen och en Viggen. Berätta vad det här är för plan då. Jag vet inte vad det är för. Det är Caravellen. Det är sånt vi undrar i Sverige. Krossa rutan för räddning. Ja, det ser man ju inte så mycket igenom. Jag tycker det ser lite smutsigt ut, ja. Jo. Här. Har du hittat dörren? Någonting man kan dra i. Ja, där är det. Ja, där är dörren. Ja, lyxigt. Det är bra. Men lugnt så att man inte bara är öppet sådär. Mm. Är det lyxigt? Ja. Nu går vi liksom bakom museet. Ingen vet om man får det. Jag tänker så här att det måste ju vara ännu mindre omtyckt att gå på andra sidan stängslet. Ja, jo. Jämfört med det så är det här nog helt okej.
Hörru du, nu ska vi gå och kolla på DC3. Kom då, fel håll. En DC3. Ska du känna på propellen? Jag gjorde det. Ja, den här det är Vi läste ju Nils Holgerssons underbara resa. Men ni har också läst sagor.